Lewis Jonsson, du är vd för MSR. Säger det här om branden då, vad är det närmare bestämt som har brunnit? Ja, det är vårt utlastningslager för farligt avfall och kemikalier som ligger och väntar på transport till destruktion. SAKABs anläggning i Norrtorp på Närkeslätten. Vad var den största faran med en sån brand så att säga, när lösningsmedel och annat brinner? Ja, eftersom det är en stor fara med det så har vi det samlat helt åtskilt då med brandcellsväggar och betong. Men faran är ju, kan man säga, för omgivningen. Om röken sprids och kommer ner i bebyggelsen. Idag, jag förstår, så har väderförhållanden eller vindförhållanden varit relativt gynnsamma. Ja, räddningstjänsten tycker ju det, att det kunde inte varit mycket bättre egentligen. Dels är det ju inget folk som jobbar här idag eftersom anläggningen är stängd på midsommardagen. Och vinden ligger ju på ett sånt sätt så det går mest att gå rakt upp i luften och sprids väst. Eller, ja, vinden är väl från väster så det går österut där vi har som minst bebyggelse. Hur stora skador har anläggningen här drabbats av? Ja, det här lagret är ju totalskadat. Och sen genom den oerhörda hettan som det blir när lösningsmedel brinner så är ju de byggnader och tankar som är runt omkring kanske skadade. Men räddningstjänsten har ju gjort ett enormt arbete här för att försöka begränsa skadan. Och anläggningen är också byggd för att man ska kunna begränsa skadan, även om det är väldigt trångt där inne. Jag kan inte säga hur stora värden det handlar om. Nej, att det är miljonbelopp, det är ju säkert.